För att fästa förankringsbanden i denna bilen har vi valt att dra igenom remmen in i sätet här, ute på denna sidan. Och då tar man, som här är små öglor, du tar den här ringen, metallringen, in där och sen drar du åt. Det man annars kan göra är att man får in under skenan. Nu kommer inte vi in under skenan på denna bilen. Vissa bilar har även en metallögla här. Och då kan man sätta bilstolens förankringsband direkt i den. Då behöver du inte använda dessa banden. Samma på andra sidan. Öppnar upp öglan. Genom metallringen. Och dra åt. Dags att sätta i bilstolen. Ut med stödbenet. Montera den utan benutrymme hela vägen in. Sätt ner stödbenet. Öppnar upp selen. För att vi ska komma åt lättare. Så vi kan lägga över selen så här. Här under till så har vi en enda stor bältesklämma. Så att det vi gör nu är att ta bältet. Dra den igenom stolen. Genom ut på andra sidan. Och klicka i. Och sen drar vi åt. Det vi gör här sen är att se till så att bältet ligger innanför den gröna markeringen här. Båda bältena ska ligga igenom där. Drar åt bältet samtidigt som vi trycker ner själva bältesklämman då. Så. Då ser man redan nu att den sitter väldigt hårt och stadigt här. Det vi ska göra nu är att fästa förankringsbanden. Då har den som en knapp här som man trycker in. Drar ner den tills den möter den metallbrickan där. Klicka fast. Nu väljer jag att ta upp stödbenet något så att vi verkligen får i. Det jag brukar göra är att sätta ett ben i stolen. Vicka den lite sida från sida så att man hör att den verkligen klickar. Och sen ner med stödbenet till sista biten. Tills det klickar till. Och där har man en stadig bilstol. Vill man montera med lite mer benutrymme så lägger vi till denna kilen. Det ska vi visa nu. Börja med att lossa den här. Därifrån. Och så flyttar vi ut den på sätet. Vi lägger till kilen. Ställer den emot sådär. Flyttar. Lägger den så att spåren här, att bilstolen går i de spåren. Så får vi en yta där.
jag på samma sätt drar igenom hela bältet. Igen. Och klickar i. Sen drar vi åt. Se till så att bältet ligger inom den gröna markeringen. Där. Och dra. Och klicka fast. Vi sätter fast banden här igen. Vickar den lite så att den klickar några snäpp till. Och ser till att stödbenet är grönt. Här ser man att bältet går. Här är gröna markeringar. När den är rätt där trycker man ner den i botten. Jag brukar lägga en hand för att hjälpa till lite. Och sen ska den klickas ner. Och där sitter den stenhårt. Går inte att rubba. När man har monterat färdigt bilstolen så har man en sista sak att göra. Antingen sätter man sikten på detta hållet. Eller om man har lite utrymme till dörren så sätter man den på detta hållet. Tills den klickar fast. Så kommer den att ta upp kraften från en sidokollision innan den når barnet.